Gemarran, gemarran. God morgon, god morgon. Conny i åttan. Nej du, eller åh, det är fan åttan. Det är rena svinåttan för dig det här alltså. Ja, det är det. Ja, du. Ja. Men det ska nog gå bra ändå. Ja. Det var ju, höll ju på ganska mycket igår kväll med det här och med teknikaliteterna. Va? Och vi är ju ljusår bättre nu, liksom får att funka, men vad... än vad vi har varit då kan man säga så. Men det är ingalunda så att det går helt smärtfritt hela tiden. Det är mickar som inte funkar och det är fel mickar och hej och hå. Men det är sånt man får leva med. Men vi bättrar oss och vi har just nu en kraftig snedfördelning på mickarna. De ligger på ett och samma ställe skulle jag vilja säga. Någonstans ett par meter till vänster om mig här. Och det... vi kan väl säga som så här att vi är högst medvetna om att jag har ett mickproblem på den här sidan. Och jag ska be om ursäkt till Anna Ekholm som jag hade lovat att köra en podd med i frågan om neuromuskulär intelligens och såna här grejer. Va? Och det gick, det drog ut på tiden igår kan vi säga, va, eller? Ja, det kan man väl säga. Det kan fan vad jag verkligen djupt avskyr teknik som inte fungerar alltså. Ja men eller hur. Ja men så kan man säga. Ja men det är ju liksom sådana tider nu här. Det är lite så att säga skarpt läge. Oh, ja. Skulle man väl kunna säga faktiskt sådär. Tycker jag. Faktiskt. Det är ingen lugn. Nej, det är det inte. Och ja, det händer rätt mycket. Ja, det gör det. Det gör ju det. Ja. Och det är ett folkbildningsprojekt. Och varför är det ett folkbildningsprojekt? Kan det vara för att djupa staten existerar, tror jag? Ja, men den inte hade existerat. Ja, men alltså jag vet att det kan låta liksom lite retoriskt, men jag blev förbannad här om dagen liksom och sa att jag är bedrövligt alltså hur trögt det kan. Alltså, och det här med att man glömmer bort det då. Var det implicit för med sig till exempel då för en sån som Zelensky till exempel. Mm. Jag menar, är det verkligen trovärdigt det här som han har hållit på med? Det känns ju bara som det är frågan om att exponera allt som är fel. Ja, det är ju bara att titta på vad fan har hänt nu det senaste ett och ett halvt året där borta. Liksom. Ja. Hur ser opinionen ut efter 18 månader med Zelensky och fullskalig invasion från Ryssland? Ja. Hur ser det ut? Ser det bra ut för den djupa staten? Vi lämnar det öppet så länge och säger så här, Conny. Det är den 14 juli. Mm. 2023. Nordens köpmän från Calcutta, eller åtminstone från Indien, ja, bomar igen sin lyxbutik i Fränsta. Det gick inte. Det blev konkurs. Märkligt nog så fanns det ingen som köpte hodis för 14 000 spänn där. Det var jättesvårt alltså att veta att det skulle bli så. Jättemärkligt alltså. Ja. Och det är fredag. Oj, det är fantastiskt. Och ja, fantastiskt helt enkelt. Och då, kära vänner, är det dags för ett inte mindre än fredagsmys. Boga! Ja. Ja, jag satte på mig skinnvästen idag för jag tänkte vad ska vi glädja Conny lite så att kunde han köra med alla tatueringar, det vill han inte göra. Det har man, jo det har han ju nästan, det har väl uppknäppt då i alla fall. Ja, det har jag. Det är ingen följans, det är skjorta. Ja, men jag tänkte vi kunde se lite folkliga ut då faktiskt. Där. Det är lite folkliga. Ja, men det har jag gjort i hela mitt liv så. Ja, det är. Du, om vi ska börja någonstans nu då, sådär, lite lätt, så cirkulerar en konstig bild där, va? Vad fan är det för jävla bild? Alltså, det är ingen som är... Den har jag ju fått från rovdjursjägarna, liksom, som har kontakter över uh-huh. Ja, det är rovdjursjägarna, så den här cirkulerar en sån här bild i de kretsarna också. Vad fan menar de egentligen? Ja, vad de är, alltså...
Ska man läsa innantill så står det ju Reclaim America. Så vad de menar, det är väl helt enkelt att de vill återta Amerika. Återta det på något vis. Från någonting då, ja. Jag vet inte. Jo. Jag vet, det är så här konstig grej då, sådär. Ja. Och jag blev lite knäckt alltså, sådär. Mm. Men det var bra att den kom upp sådär. För det, ordning, själva tågordning på det här blir ju liksom lite speciell här nu, va? För då visar det sig då att herr Nyström, som ja, är en ambitiös ung man sådär, va? Han skriver så här alltså, uppställning alltså. Biden beordrar tusentals amerikanska militära reservstyrkor var redo för utplacering till Europa. Operation Atlantic Resolve. Vad konstigt. Att beordra den utvalda reserven och vissa medlemmar av den individuella redoreserven av Försvarsmakten till aktiv tjänst alltså. Det är ju en sån grej som man gör när det, då är det skarpt läge liksom. Ja, det här är lite alltså, det speciellt måste, alltså. Ja. Det måste ju finnas en anledning till sådana åtgärder, kan jag tycka. Det är väl ingen, han bara vaknar morgonen och bara, nu gör det så här. Nej, jag tycker det verkar konstigt. För NATO, den här NATO-frågan verkar ju gå nu, de bara snackar ju om det här med Bazar Erdogan, Bazarförhandlings Erdogan i Svenska Dagbladet. Det har inte gått så bra med de där förhandlingarna, va? Nu är det oktober, kanske. Ja. Kanske, och, eventuellt. Ja, eventuellt. Ja. Ja. Jag vet inte lite riktigt. Lite sura rönder i svensk media för tillfället. Ja, ja, ja. Precis. Ja. Konstigt alltså. Ja, genom den auktoritet som tilldelas mig som president enligt konstitutionen och lagarna i Amerikas förenta stater, inklusive avsnitt 121 och 123.04 i kapitel 10, så bestämmer jag härmed att det är nödvändigt att utöka de aktiva väpnade styrkorna i Förenta staterna för ett effektivt genomförande av operation Atlantic Resolve i och runt USAs europeiska kommandos ansvarsområde. Ja, för att främja denna operation under den angivna auktoriteten bemyndigar jag härmed försvarsministern och chefen för Homeland Security med avseende på kustbevakningen när den inte verkar som en tjänst inom marinen under deras respektive jurisdiktioner att beordra aktiv tjänstgöring för alla enheter och alla enskilda medlemmar som inte är tilldelad en enhet organiserad för att tjäna som en enhet i den utvalda reserven. Alltså, ja, det där är ju väldigt konstigt alltså. Det verkar som man går liksom, ja, verkar man gå hårdare in i det här. Men det är ju ett folkbildningsprojekt, det sa vi ju nyss. Mm. Mm, det är det ju. Ja. Undra om Joe Biden verkligen inte vet vad han gör. Det tror jag han vet vad han gör. Mm. Det tror jag med faktiskt, ja. Ja. Jag är helt säker på det faktiskt. Ja. Mm. Då är det tur, tycker jag faktiskt, att vi har sådär möjlighet att överlåta delar av den svenska statsförvaltningen till främmande makt. Och det är ju en sak, vi har ju faktiskt, gjorde ju Hultqvist förtjänstfullt där. Han åkte ju runt och skrev bilaterala avtal till höger och vänster med Gud och hela världen. Ja, mm. Med alla utom NATO. Ja, precis. Men han skrev ju med USA, så det gjorde ju ingenting. Ja, visst. Mm. Och så att säga, i den meningen så kommer ju inte någon amerikan kunna protestera heller, för att vi har ju så att säga, det har ju presidenten själv sagt att vi har fullgjort de här grejerna, va? Så det tror jag inte är något, liksom, det sitter inte, och då slipper man ju den där konflikten då, om man skulle kunna säga, om man skulle vara lite fräck då och säga att de spelar en teater nu. Ja, jag vet inte, kanske har någonting med den där reclaim-skylten att göra. Skulle kunna höra ihop det. Ja. Man vet ju inte det. Nej. Sådär, nej. Men det är ju, det är ju som jag såg någon gång. Det är ju några år sedan nu då när, ja, du vet när flaggan gick upp på kastellet och det där, det är 2-3 år sedan nu. Ja. Och det runt omkring så började jag läsa lite i krigslagar och sådär amerikanska, framförallt då om ockupation och sådär. Ja. Och det som har sagt till det där förut, så jag fick ju alltså intrycket när jag läste det där att någon har identifierat ett problem. Mm. Och sen skapat ett regelsystem som kan hantera det där. Det var, det är liksom det intrycket jag fick utav mig. Ja.
Douglas och nu naturligtvis så, ja, nu är Douglas McGregor, han säger så här: the government knows something is coming. It is time to prepare. Han såg en annan, han såg också som jävligt sant, tycker jag. Och det är, nu pratar han om USA, framförallt när jag tycker stämmer hela världen. För det är liksom just det, och det är det stora problemet egentligen. Genomsnittsmänniskan i vilket land som helst, den skiter i det här, sånt här. Den bryr sig inte helt enkelt. Ja. Så länge den kan liksom sätta en potatis på bordet och inte regna på dem genom att så skiter de inte i det. Ja, men lite så, va? Och, är det inte så? Inte bara lite så. Eftersom det är så, ja, så måste du alltså ställa till någonting som får deras uppmärksamhet. Och tidningarna idag har... Man måste nog tänka på att det här handlar om folkbildning. Alltså jag tror att det är viktigt nu. Viktigare än någonsin. För idag så står det så här i svenska medier att så tänker unga om värnplikt vid NATO-medlemskap. Ja, det är alltså kopplat på det du säger, att de skiter allting. Så här, går Sverige med i NATO, ska soldater vara beredda att försvara alliansens medlemsländer vid krig? Hur påverkar de här detta ungdomar då, deras syn på att göra värnplikt? SVT Skåne har frågat ungdomar på stan i Malmö. Och ja, och det här handlar om den här paragraf 5:an då alltså. Och då säger man, säger någon sån här liten kille då så här att det är... Det sista någon. Ja. Liksom, det var inte så trevligt kanske att dö. Det var lite tråkigt, för det ska vi alla göra. Det är liksom ingen fråga. Frågan är sättet man gör. Ja, men eller hur alltså. Vad fan kan du begära om en 16-åring liksom, i sådana här frågor? Kom igen. Inte så himla, inte ja, så himla det. Trevligt alltså. Men är vi med i NATO så får vi stå vårt kast. Det låter ju, det låter ju precis som att man inte skulle vara med i NATO. Faktiskt. Ja, alltså jag... Det verkar inte så himla trevligt att dö, alltså. Ja, just det där blir lite svårt, säger han. Ja, nej, men liksom det, vad fan ska man säga? Men man var inne på McGregor förr. McGregor ställde en jättebra fråga i något avsnitt häromdagen. Liksom svenska befolkningen i allmänhet bör ju helt enkelt fråga sig: vad har neutraliteten gjort för skada för den svenska befolkningen? Jämfört då med NATO-medlemskap. Liksom. Ja. Och med det sagt så ska vi inte säga att svenska 200-åriga freden, den men har å andra sidan kan man ju säga, och det här är ju lite bedrövande alltså, att man diskuterar överhuvudtaget om vad det är för något, någon värdeladdning och för signalvärde i den här kommunicerade informationen. Att man inte ser rakt av liksom att här gäller det ju, det står ju uttryckligen så här, det verkar inte så bra att gå med i NATO, punkt. Men det, man kan dö om man gör det. Ja. Det verkar, det inte, det verkar inte så himla trevligt. Nej. Ja. Nej, alltså optiken är ju vad den är. Ja, men det är ju också helt... vad det gäller försvarsindustrin och grejer. Ja. Det där är speciellt som fan alltså. Stå vårt kast, ja. Ja, det handlar om det svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien en gång i tiden. Jo då. Det kanske är i sån utsträckning att det handlar om ett, att det handlar om ett ifrågasättande, det kan vi ju säga så, men det kanske är ett, det kanske är en ren existentiell fråga i den meningen. Jag ställde en fråga till Sjöholm faktiskt, en gammal kompis till mig. Vi har gått kadettskola ihop och sånt där. Och han är jurist, va? Jag frågade honom hur mycket jurister egentligen det finns i det här systemet i Sverige som öppet kritiserar ett ovillkorligt dysfunktionellt system för samhällshållbarhet på lång sikt. Hur många är de egentligen? Är de 10 eller är de en 10 000 eller hur många är de? Eller inga alls kanske?
Inga alls kanske. Kanske det, kanske. Kanske, kanske det. Ja. De kanske finns, men jag har inte hört dem. Så kan det också vara. Ja. Och innan vi går vidare ska vi tacka som vanligt för allt ni gör. Att ni är vad ni är och utgör en förändring som ska till. Mm. Och jag vill uppmana till nu, alltså, tänk efter vad det står här egentligen. Alltså. Vad är det kontextuella? Det går ju inte att skriva rakt ut. Alltså. Det är inte moget för det än. Alla vill ha enkla lösningar. Alla vill till himlen, ingen vill dö. Nej. Faktiskt. Och militärexpert bevisar att Zelensky rekryterades av MI6 och att Bush iscensattes. Ja, tänk om det var meningen. Att Zelensky skulle exponera det. Ja. Ja. Tänk om det har varit en stor show bara på att hantera. Ja. Vissa frågor såsom ja, legoknäktar, ammunition, vapen. Ja. Skulle kunna ha vapen. Mm. Och här var jag tvungen att lägga mig och kommentera bland det där och fråga om den djupa staten, finns den eller inte liksom? Ja, det är ju, alltså det där är en oerhört jävla viktig fråga för den som inte har med en entitet som vi kan kalla för djupa staten i sin förståelse av omvärlden. Kommer inte att förstå omvärlden. Men det jag tycker är lite konstigt är att man är ju överens om oftast då att den djupa staten faktiskt existerar. Och då måste ju också finnas en motverkan. Och det blir ju bara frågan då, hur kommer den här motverkan att ta sig uttryck? Och vad är liksom den mest framkomliga vägen där man får högst verkningsgrad på insatsen? Och vad är det för någonting alltså? Mm. Jag vet inte, det är som knöligt på något vis det där. Det går inte alltid i land. Inte hela tiden alltid, nej. Så. Nej, men så alltså. Mm. Nej, alltså det kanske man inte kan förvänta sig heller. Det finns ju fortfarande gott om truskallar som inte erkänner att det finns en djup sak i livet. Ja, men absolut alltså. Det, så är det ju då. Så är det. Mm. Men man måste liksom så försöka hålla i det där. Alltså, vad är det egentligen som vi håller på med och varför gör vi som vi gör? Inte tappa signalen och fastna i bruset. Men... Nej, precis alltså. Och ja, i en intervju med Kommersant tillfrågades Vladimir Putin om Wagnergruppen kommer att finnas kvar som stridande enhet. Och det här är alltså DN idag. Och Wagnergruppen existerar inte, säger han. Alltså, själva gruppen finns, men den existerar inte i en juridisk mening. Vi har lagar som möjliggör, vi har inte lagar som möjliggör privata militärorganisationer. Frågan om huruvida en sån grupp skulle legaliseras måste tas i parlamentet. Det är ingen lätt fråga, säger han till tidningen. Nej. Ja, det håller jag inte med han. Jag tycker det är en oerhört lätt fråga. Vi ska inte ha privata arméer. Det är inte skitsvårt och det förstår han också. Det gör han absolut. Men det här är ju lite sådär känsligt. Därför att vad är det man har pysslat med genom de här NGO-organisationerna hela tiden? Man har finansierat de här och man har ställt till statskupper och man har... Och det är ju hela 1900-talet det här handlar om. Ja, ja. Och det här måste ju folk förstå vad det här är för någonting och ja, varför det inte är särskilt lämpligt. Ja, tack. Ja. Och hur många... som du säger, det går ju inte att säga det rätt ut. Det måste ta sig små bebisstil. Ja. För det är ju också någonting liksom att... Alltså, det går inte, eller det klart det går, så, men om du börjar skriva saker på folks nät så sådär, då blir de många gånger ännu avigare. Mm. Då blir det ändå tjurigare att ta emot sig informationen. Ja. Mm. Men det gäller att föra fram den på ett sätt som skapar intrycket av att de kom på saker och ting själva. Det är inte alltid helt lätt alla gånger. Nej. Men det är vägen som... Jag kan inte se det på så många andra sätt alltså. Och sen som sagt när han säger att Wagnergruppen inte finns juridisk mening, nej det är klart inte, om det nu är som så att du får skjuta legosoldater vid åsyn bara i krig,
Ja, då har de inga juridiska rättigheter. Det är... Nej. Vem som helst kan skjuta dem när som helst. Ja, visst. Ja. De har ingen, och det är ju fan rätt. Nej, och det är ju fan att han ska behöva sitta och förklara att de här sakerna egentligen. Det borde faktiskt folk kunna räkna ut. Hyfsat omgående själv, tycker jag. Mm. Det här med legotekteri och ja. Att det inte är så smart alltså. Privata amigor. Nej. Och när man då dessutom förstår vad kommer nationens arméer ifrån? Mm. Ja, de kommer ju alla första från privata företag. Ostindiska kompaniet. Mm. Mm. Vi har gått från privata företag som hade sina egna arméer och grejer. Så skyfflar de över dem till nationalstater som fick pinta på det stället. Och skördar fortfarande alla frukter av det mycket. Mm. Ja. Det där är speciellt alltså. Mm. Och som sagt, konkurs för Nordens köpmän från Venedig hette ju en gammal kuplett från av Karl Gerhard då. Men nu skete sig i Birsta. Ja. Och tänka så här, det gick inte att sälja t-shirt för tiotusentals kronor vare sig i Sundsvall, Luleå eller Umeå. Ja. Var inte det förvånande så att säga? Mm. Ja, öppna i Birsta, ja. Konstigt. Bara sådana här konstiga ställen också, man kan säga så här. Ja, jag vet inte. Kanske ett signalvärde någonstans. Kanske. You never know. Ja. Och Douglas McGregor, han tar upp det här med... Eller han får frågan, och vem är det som ligger bakom det här kriget i Ukraina? Okej, okay, jag har inte sett den sen. Nej, men han tycker att man måste gå tillbaka över 25 år. Alltså, vad grundar det här? Så vad var liksom egentligen fallet med Sovjetunionen? Och vad berodde det? Det är alltid samma kraft som vill då på något vis komma över naturresurserna, naturresurstillgångarna i det gamla Sovjetunionen. Från början då Tsar-Ryssland. Och det var inte så mycket bättre med den första revolution, den misslyckades i för sig, men den andra då, den 17, det har ju varit samma visa hela tiden alltså. Ja, naturligtvis, naturresurserna ligger liksom där de ligger. Ja, geografin ändrar sig liksom inte dag från dag så här. Nej, obegripligt nog alltså. Ja, alltså det finns ju en anledning till att allihop ifrån liksom Genghis Khan och liksom Bonaparte och hitta alla och gått till Ryssland. Vad kan det bero på? Det måste vara för att de älskar ryssarna de eller? Ja, jag vet faktiskt inte. Konstigt alltså. Ja. Mycket märkligt det här. Alltså. Skitsvårt är det. Ja, det är lite underligt alltså att det fortfarande. Ja. Jag har ju själv gjort en, så att säga, pedagogiska missbedömningen bland många andra jag har gjort naturligtvis. Men ännu fattar man inte. Ja, visst. Jag tycker liksom att när man drar det här med strategiska naturresurser och strategiska produkter eller strategiska förträngningar. Så om man börjar liksom bara tänka lite grann i de banorna så då ger sig resten själv kan man ju tycka. Men det visar sig efter ett tag att det är inte riktigt så enkelt alltså. Utan man måste... Nej, inte hela tiden överallt. Och nu verkar det jättekonstigt alltså. Ungers premiärminister berättade när konflikten i Ukraina kommer att sluta, alltså upphöra. Ukraina har förlorat sin suveränitet och får allt från väst utan egna pengar och militärindustri, konstaterade Ungers premiärminister Viktor Orbán. Enligt honom kommer fientligheten att upphöra så fort USA vill ha det så, alltså. Hela världen förstår dock inte varför de inte vill detta och väntar på ett svar. Men det svaret är väl ganska enkelt egentligen. Det svaret är väl enklast där. Antingen finns ju den djupa staten eller inte. Och finns den djupa staten, ja, då är det inte läge att bara lägga ner det där. Utan då måste det här trappas upp. Och varför måste det trappas upp? Jo, därför att djupa staten inte lägger ner. Nej, just det. Ja, men inte bara så. Utan därför att människor måste till exempel förstå innebörden av atomvapnet till exempel. Ja. Och man får ju bygga upp allt det här och då kommer det ju visa sig också då med av någon underlig anledning att
ja, det kalla kriget tycks ju ha varit en kuliss då, ungefär som han Morgenthau lite elakt antydde, att familjen Wallenberg klarade sig bättre på grund av det kalla krigets uppkomst än på grund av sin egen förbättrade affärsmoral och det här. Var det Morgenthau som sa det? Ja, det var i alla fall hans departement, om det var han personligen, okay, det vet jag inte. Ja, jag tror faktiskt det var det. Alltså, det var ju, det var ju i samma veva som han sa det där med att man skulle inte ta dem typ på den till det nominella värdet på orden. Alltså, det var inte mycket idé med det, liksom, utan då fick man göra bedömningen utifrån deras gärningar och handlingar istället historiskt. Ja. Vilket man faktiskt bör göra med alla människor. Ja, eller hur? Alltså, ja, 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 annars kanske de ljuger, man vet ju inte. Ja. Och det är samma... Ja, nu stötsar ju tanken iväg, klart. Alltså. Jag gjorde ett inlägg igår om, jag skrev liksom det, att att yttra sig är liksom inte att bränna någonting. Alltså, vi har yttrandefrihet, men vi har inte handlingsfrihet. Nej. De två saker. Och jag menar, att bränna en koran i det här fallet till exempel. Ja. Det är faktiskt en handling. Alltså. Man kan naturligtvis säga att säga någonting också en handling. Det är också ett görande. Men talande, gör talande utan vidare handling, då händer inte så mycket. Va? Jo, men alltså man kan väl ganska enkelt konstatera att vad är handlingen ägnad? Vad är syftet bakom handling? Vilket uppsåt ligger bakom det? Är syftet då att glädja människor? Eller är syftet att vad? Vad är den möjliga positiva effekten av den här handlingen? Ja, för det där är också någonting. Det är så här också att människor som blir upprörda för att någon bränner deras favoritbok, de ter sig ju lätt lite efter det. Det kan jag tycka. Men vet du vad? Nej. De som inte kan låta bli och reta de här efterblivna människorna, de ter sig fan inte som mindre efterblivna i mina ögon. Det gör de inte. Nej. Det är sån jävla sandlåda som man liksom... Ja. Helt otroligt alltså. Ja. Helt otroligt dumt alltså. Ja, faktiskt. Det är passande för det här jävla landet, kan man väl säga. Ja, dumt är det. Faktiskt. Mycket speciellt alltså. Ja, och naturligtvis kom person... ju... Ja, exakt alltså. Du kom ju där naturligtvis. Ja. Visst alltså. Ja. Men... Och sen är ju annars, alltså jag tycker ju rent generellt, alltså det med att bränna böcker, det är bra jävla dumt överlag. Men grejen är att det var ju värre att bränna böcker för några hundra år sedan, när det inte fanns så gott om dem. Men så kan tusen år sedan ska vi inte prata. Idag liksom, du kan bränna en miljon koraner eller bibel, toraner, vad fan du vill. Det finns fortfarande 5 miljoner igår. Ja. Det är inte så att de tar slut. Det gjorde de för liksom tusen år. Brände upp en bok så var den fastnämt längre. Så. Nej, men så ja. Och då kan så man, liksom... om man tar det då och säger den här bränd toraböcker eller bibel eller vad det är för länge. Vilken opinionsbildningsmässig effekt är det som eftersöks i det här? Är det för allas bästa? Vad är det reflexiva kontrollsyftet? Ja, precis. Gagnar det någon? Något? Och vad? Är det allmännyttigt? Vad liksom? Men människor måste ju få ha sin tro i alla fall. Liksom. Så det måste vara Vad den vill. Liksom. Ja, absolut. Ja. Enda sättet att hindra människor från att tro det är att ta livet av dem. Och det ska vi nog låta bli. Ja, i alla fall inte så stor. I möjligaste mån liksom. Ja, precis alltså. Ja. Så du, men de måste få tro vad de vill. Alltså, den första vikingatiden, kvinnograven, sameradion, i Jämtland på samisk mark. Man ska akta sig för de där indelningarna, tror jag. Det är inte helt fel att akta sig för dem faktiskt. Eller akta, men var uppmärksam på det. Det är lätt hänt att de där blir spelbrickor i ett större politiskt spel. Och används för polarisering. Ja. Det har aldrig använts på något annat sätt. Nej, faktiskt inte. Det är kanske värt att tänka på. Det tycker jag faktiskt. Jag menar, vi kommer tillbaka också den här klassiska att särskiljande minoritetslagstiftning
för lika behandling. Indelningar för lika behandling. Ja, ja, det är också oxymoroner och paradoxer som man fan baxnar ju alltså. Ja, ja, ja. Nej, så dumt så liknar fan ingenting. Alltså, men annars är du har en befolkning som går runt på fullt allvar och säger att allt är relativt. De förstår inte ens orden de använder många gånger. Alltså, det är inte jävla makare. Nej, men faktiskt alltså. Mm. Och det verkar bli rörigt i Israel, hörru. Ja, och då verkar vara emot Benjamin Netanyahu. Han är på och drar i... rättssystemet, ja. Ja, men vad är han säger tänk för alltså någonting då? Han säger att Israel har de alltid haft någon demokrati. De har bara haft en djupa staten. Ja, och om man säger det så, och han vill motverka det, så kanske man inte ska bevara det system som kanske har upprätthållit det här alltidet. Det kan ju vara bra. Låter logiskt. Som en plan liksom. Ja, absolut. Jag har liksom inte säga emot det. Nej. Mm. Och, ja, jag vet inte. Det verkar konstigt. Det är konstigt. Mm. Men att folk inte förstår bättre. I sin nuvarande form av tappning så är det nog svårt för Israel. Mm. Det är omöjligt faktiskt. Ja. Naturligtvis. Ja, men ett stor Israel skulle väl inte vara fel med, ja, så att säga, en demokrati värd namnet, ja, och då får det ju det kan vara del av en fredlig lösning där nere, definitivt. Ja. Alla får vara med i Israel helt enkelt. Ja, jag menar liksom, det är så dumt så liknande. Ja, men om det nu ska vara en religiös grund för judendom är en religion så här. Ja, men om det ska vara en judisk stat så bara, men då är jag jude nu, så jag får vara med där då. Ja, men kom igen, det är en religiös tro, jag får väl tro vad jag vill. Mm. Och jag menar, komma med sådana här jävla grejer som tjur måste vara född av en judisk mamma. Ja, men alltså, vad är det för jävla trabbel liksom? Ja, men kom med sådana argument. Det är brinnande buskar och stentavlor och fan och hans mormor alltså. Va? Det är bara, det är bara trälim i skallen på folk. Alltså... Ja, spånskivor var det någon som skrev någon. Det är mycket lim i dem. Va? Ja, precis. Ja, igen som sagt, folk får tro precis vad fan de vill, det kan man inte hindra dem. Problemen börjar ju först liksom när de kräver att jag ska rätta dem efter deras prova, då har vi problem. Men folk får ju tro att Gud bor i min vänstra sko om de vill, jag har inga problem med det, du får du tro om du vill. Men när din Gud ska tala om mig vilken färg jag ska ha på strumporna i skor, då har vi problem av det. Det här är inte skitsvårt att förstå. Nej. Tycker inte jag alltså. Du, Matt Gaetz där, alltså jag fattar inte varför han alltid heter Goetz i de här översättningarna. Vad är det för jävla dator, översätter den fel eller vad är det? Han heter i alla fall... Ja, det står det fan med Goetz, ja. Han heter Gaetz. Ja, visst alltså. Ja. Det där är konstigt. Ja, det är lite konstigt de enda bokstäverna i namn. Ja, det vet jag inte. Det... Ja, men jag vet inte om det heller om det är några nyheter i det där heller. Det är liksom inte... Vi har väl gått och som sagt, det här med vem är vad och vem gör vad och varför. Alltså. Det verkar ju inte som, om man ser sig på Zelensky, vem kommer att gå segrande ur här, varför? Kunde Zelensky ha gjort det här mer effektivt? Vad handlar det här om? Att människor ska utvecklas för att samhället ska kunna utvecklas? Okej, då måste de förstå mer. Ja. Då måste man visa det. Ja. Precis. Christopher Wray, vad gör han? Han visar att det är... Han visar massa saker vad det gäller FBI. Ja. Jag menar till och med blind och dövström fattar att den jäveln ljuger så ständiga det. Donald Trump, han kommer ihåg en gång i tiden här när en tredje klassens reporter alltså frågade egentligen alltså vem han litade mest på eller mer på då. Den ryska presidenten Putin eller vårt eget underrättelsetjänstkollektiv eller som han uttrycker intelligence lowlifes. Ja. Och min instinkt vid den tiden var att vi hade väldigt dåliga människor i form av James Comey, McCabe
och Hillary Clinton och ja, som sagt, och Peter Strzok och Lisa Page och alla de här, alltså. Ja. Ja. Och ja, vem skulle han lita på? De här jävla dårarna eller Putin liksom? Ja. Kan man ju fråga sig. Det är en retorisk fråga, det där. Mm. Tycker jag faktiskt. Och hur skulle man komma runt det här då då? Man skulle bara ha... Och dessutom har Putin samma problem i Ryssland. Ja. Ja. Vad konstigt, för det var ju visst när Wagner gjorde revolt där, då rensade man i... Det tog liksom tydligen inte många timmar, så bara Kreml peta bland generalerna och grejer. Mm, och, de gjorde ju det. Och generalerna... Ja... Jag frågade då en närstående då om vad hon trodde då om det här. Om det är någonting som, om man tänker sig då på den här Summer of All Fears då. Så ja, då har vi Luri Olsson då med guldklockan där med nassekorsor på baksidan. Mm. Ja, och ja, när man så att säga effektuerar de här... rensningen av de så att säga värst infiltrerade, de farligaste elementen, alltså de värsta, alltså man spelar ju inte trumf i otid, man spelar i tid, annars blir det fattiga barn på Londons gator liksom. Och det är timing, ja. Det är ändå så liksom att man kan inte liksom avslöja generaler. Ska man ta ut hela organisationen i det här, då kan man inte plocka bort 8 generaler från början och tro att resten blir snälla. Nej, eller, alltså generalerna är de som kommer sist. De blir sist. Man rensar. Ja. Det de blir så. Sist. Det måste bli så. Ja. Och så måste man ta det andra före lite grann. Och sen måste återväxten ske underifrån, alltså med friskt blod. Och... Ja, alltså det är ju också, det är ju ingen idé liksom att rensa i de övre regionerna om det inte finns något som kan komma utifrån och på. Nej, exakt så. Mm. Så en av de stora lärdomarna i det här folkbildningsprojektet, det blir ju trots allt det här med att det här med att hilla dig på Gitmo, va? I ett tidigt skede. Och då har det redan börjat cirkulera då, att de har gripit, de har gjort det igenom med andra och så vidare. Men det är ju alltså en baklänges. Och den typen av information, den är ju så att säga, den är ju grundad lite grann på att man inte riktigt förstår metoden bakom hur det här måste hanteras. Det är ju så liksom. Ja. Ja. Och sen hade ju den här Dogin då möte faktiskt med Islamiska republiken, ja, Irans ambassad på torsdagen. Och det kan man väl säga sådär att då får vi nog nästan anse att man har kommit rätt långt förbi så här de mer praktiska alltså det som är hit så att säga, det är klart, utan nu är det ja alltså såna här grejer, nu är det nu är det idéer framåt, alltså så som högre nivå liksom, lite Eleanor Roosevelt. Ja visst, och med sådana grejer, det är ju precis som det här rensandet i Kreml här nu som varit i mykeriet och sådär va. Men det är ju tidsmarkörer också som visar. Ja. Som hur, Visst, det är det. Och han verkar ha varit något på spåren Dogin då, tycker herr Eriksson, och det får man ju faktiskt säga. Han är, ibland är han konstigt, ja vad ska man säga... lite som en elefant i en porslinsbutik nästan. Alltså. Men det är bara ibland. Alltså. Menar du Peter eller Dogin nu? Nej, jag menar faktiskt Dogin. Men det känns... Ja, nej, men det håller jag med. Det känns som att det är spelat. Alltså. Han kan, han begriper det känns det. Som att han förstår så mycket att ibland det kan så inte, saknas. Det kan inte bli sådär. Det borde saknas. Alltså. Nej, det kan inte bli sådär. Alltså. Ja. Nya rekordvinster väntas, svensk bank sticker ut. Jottmos. Ja, jag vet inte. Det är ju skönt att veta att det finns några sektorer i landet som går bra i alla fall. Försvarsindustrin och bankerna. Fan vad härligt. Ja. Ja, underbart. Faktiskt.
Och så. Ja. Det är ju jävligt konstigt alltså. Ja, om man inte förstår att systemet är skuldmättat så är det jävligt konstigt. Och ovillkorligen måste bli skuldmättat. Mm. Det är det ju. Det här systemet fungerar inte i sin nuvarande form av tappning överhuvudtaget. Nej. Med någon med långsiktig hållbarhet. Nej. Faktiskt alltså. Och har aldrig gjort. Mm. Det var inte designat för långsiktig hållbarhet. Om man säger så här då. När tyskarna eller Handelsblatt säger så här att det är dags att ompröva vår syn på Ukrainas presidents mentala förmågor, så lyder rubriken i det senaste numret av de tyska tidningarna. Alltså. Och det där är ju lite märkligt ändå. Alltså. Ja, alltså, Zelensky skulle vara så dum i huvudet och ändå bli alltså. Ja, det är det de har. Men det är lite intressant att se nu hur tongångarna börjar gå i media ändå när det gäller Zelensky. Liksom. De här jänkarna och engelsmännen tyckte han skulle vara mer tacksam och grejer. Det är inte riktigt samma positiva stöd längre i media. Ja. Men det handlar ju alltså om folkbildning. Det är ju att få med sig fler människor på det här tåget, det här utvecklingståget. Vår egen individuella utveckling. Vår ökade självförståelse. Det är ju så liksom. Och där går det ju ihop va. Och det är ju lite grann samma sak där. Det, att säga att vi måste enas som folk har hållit på att tjata om i flera år. Utan att för den skulle beröra alls vad det ska enas kring om. Det kan man ju bara säga liksom. Vi kan ju enas och vara oense då liksom. Så har vi enas då, liksom. Men det är så jävla dumt så det. Men det är som sagt att det är svårt att, alltså det tyder på en begränsad förståelse för metoden, vilken pedagogisk metod som måste användas i det här. Ja, och sen när det är omständigheter i sak så är det omständigheter i sak. Mm. Vad finns det mer att enas om? En omständigheter i sak? Nej, jag vet inte. Det är ju... Jaha, kineserna är inte så pigga på NATO. Nej, de säger att det är källan till alla problem. Ja, som lämnar ett smutsigt spår var än dyker upp. Jag kan inte säga emot. Nej. Ja, men har NATO någonsin försvårat någonting? Nej, men de har fan anfallit någon. Ja, det var Kinas ständiga representant vid FN, Zhang Yun, som sa det här, rapporterar TASS då. Ja. Det där är ju konstigt. Du, jag tänkte på det. Nu när de börjar skicka eller mobilisera eller i USA där. Det är ju upptrappning. Alltså, så säger jag. Undrar om inte amerikanska befolkningen är lite trötta på NATO. Kanske det är det. Rent generellt så det är mycket möjligt att opinionen har tagit den vägen. Men du, om man ska göra ett sånt här folkbildningsprojekt och kanske då göra comeback som president och sådär, vill man ju helst inte kanske få skulden för dålig ekonomi, få skulden för lidande, få skulden för en det ena och en det andra? Nej, man vill inte ta över liksom presidentposten samtidigt om ekonomin havererar dagen efter. Det är inte skitsvårt. Då ser man till att den havererar dagen innan. Alltså det känns någonstans som att NATO sitter lite skrynkligt till och ska gå i graven med. Ja. Ut med EU. Ja, jo, det är förvisso, men det kanske ska vara en speciell syndabock till det. Ja. Jag menar, Joe Biden kan ju inte gärna säga nej till en påkallan om förvaltningsstöd. Det kan han ju inte. Nej, det har han ju avtal på. Ja. NATO eller inte. Exakt så, ja. Ja, men det är både, hängslen och lite grann liksom. Ja. Så, ja. Det kan man ska tänka på. Tycker jag. Ja. Det är mycket att tänka på. Ja, faktiskt. Ja. Man kan bara enkelt konstatera för... Det är bara att se som i världen och se hur det ser ut. Och det beror på att folk har tänkt som de har tänkt. Faktiskt. Ja, jo. Ja, och om man inte är nöjd med hur det ser ut så, ja, men då får man ju faktiskt tänka något annat. Om man har tänkt tidigare.
Ja. Ja, och den djupa staten då har insett att de har förlorat kontrollen men försöker få tillbaka den. Är det verkligen så? Alltså, det är väl så här också. Har de ens några alternativ egentligen? Och alternativet är bara att lägga sig med, nej. Med det sagt så de förstår nog mycket väl att det är kört. Men igen då, vad har de för alternativ? Bara lägga sig ner dö eller nej? Kommer de inte göra? Ja, alltså jag skulle säga så här. Men det är ju hårt staplat och reglerat. Men jag tror att deras handlingsfrihet, den är liksom precis som du säger. Alltså, lägga sig ner och dö, det är det andra alternativet. Ja, det är de inte så och det var de inte så intresserade av. Då gör de det de blir åtsagda. Och naturligtvis längs vägen då liksom, så ja, ser de en öppning så kommer de försöka ta upp den naturligtvis. Ja, de hoppas på att få en öppning längs vägen. Alltså. Det är precis som ett parti schack liksom. Det är kanske 12 drag kvar. Bägge förstår att ja, men så här blir det, han vinner det schackmatchen. Mm. Men det spelas ändå för han som sitter på den förlorande sidan. Han har ett hopp kvar och det är att den andra gör ett misstag längs vägen. Man kan liksom... Ja. Ja, och folk börjar fatta då det här med FBI och justitiedepartementet och DHS och CIA och flera andra organisationer. Inte arbetar med befolkningen i landet utan de arbetar mot befolkningen. Och man får väl liksom snudd på vad svensk då när det visar sig då att det är så in i helvete korrumperat i andra länders polis till exempel. Mm. Det är så in i helvete korrumperat i andra länders underrättelsetjänster. Och Sverige är något helt annat. Det är en humanitär stormakt. Vi håller inte på med vapenhandel. Eller nej, det är bara fullkomliga människor. Ja. När Hillary Clintons den här pedofilhärvan liksom bara exploderar i Clinton Foundation. Man vet verkligen inte alla de här givarna till Clinton Foundation. Känner inte de till det här? Alltså? De har ingen aning. Lundins till exempel. Mm. Men Lundin, nej, de har inte Lundin, hört. Lundin, liksom. De har inte det där folkrätts... Har inte det att göra med några konflikter som har skapats inom det här landet? Och så blir det en massa förskjutningar med befolkning, migrationsrörelser helt enkelt. Och sen försvinner en massa barn och såna här konstigheter. Alltid i samband med det här. Det är märkligt alltså. Man skulle kunna säga att de tänker tjäna på varenda jävla effekt som finns att tjäna. Ja. Absolut. Ja. Så är det. Ja. Men hade de kunnat sälja liksom... Ja, då hade de sålt det alltså. Smulorna också efter de har bombat något. Ja, just det. Säljer det. Ja. Ja. Och det... börjar väl gå liksom, det vet ju du, men alltså, vi kommer ju närmare det här några veckor in i augusti. Då kommer det ju bli annorlunda här också i många avseenden. Faktiskt. Jag märker, så, ja. Och som sagt, den där bilden på USA och Reclaim. Alltså. Ja, den var... Den är ju vad den är, helt enkelt. Ja, men lite så. Ja. Ja. Mm. Och EU är ju vad det är också i de här sammanhangen. Mm. Ett gammalt CIA-projekt. Skapat för enskild vinstmaximering. Ja, varken mer. Ingenting annat. Och då snackar vi dessutom om enskild vinstmaximering tänkt över lång tid. Ja, lång tid alltså. Lång tid. Den här EU har redan funnits en lång tid och det var ju tänkt att det skulle finnas andra. Någon tänkte något annat och då blev något annat. Det ser man vikten av att tänka annat än innan. Ja, faktiskt alltså. Och FBI bör väl finnas kvar som vi har sagt också. De måste ju ha någonting. Ja, visst. Människan är inte mogen att leva i samhället utan en polisiär makt. Nej. That's it bara. Långt ifrån. Ja, nej, vi kommer hur gärna jag än hade uppskattat att leva i ett samhälle utan polis och sånt. Så, nej. Mm. Det är inte mogen. Ja.
Ja, faktiskt. Mm. Ja, de där institutionerna, de har ju inte skött sig så där jättebra, alltså med facit i hand. Eftersom vi befinner oss... inte för det allmännas bästa, nej. Nej, om vi befinner oss där vi faktiskt befinner oss, ja, då ser det ut som det ju de närmast har varit katastrofalt dåliga. Faktiskt, ja. Ja, det kunde fan inte ha gått så mycket sämre. Inte snäv, ungefär så. Mm. Ungefär så, kanske. Ja. Ja, det har jag, som sagt. Och ja, det kanske måste exponeras det också. För att människor ska förstå det. Kanske det. Ja, man vet ju inte. Kanske det, men nej, det gör man verkligen inte. Nej, det vet man verkligen inte. Ja. Ja, det är lite speciellt får man säga. Faktiskt. Jaha. Ska Europa klara att stötta Ukraina och bygga upp sitt eget försvar? Finns helt enkelt ett enormt behov av att bygga ut försvarsindustrins produktionskapacitet. Matilda Molander, ledarskribent på Dagens Industri. Och jag vet, det här är inte Dagens Industri som skriver det som kommer sen, låter det som. Det låter mer som att det är du som har skrivit det där, Conny. Det är faktiskt så. Det är det, va? Ja. Men det står, jag har ju citerat den, det är citattecken. Ja, no, men jag tänkte det här, den falska solidaritets altare utgörs av de beståndsdelar det gör. Alltså, och Dagens Industri är oberoende om de får säga det själva. Ja. Svenska... ja, men jag har fan på... Ja, svensk vapenföretag för allas bästa ekonomi och demokratiutveckling. Men alltså hela artikeln här på Dagens Industri, den avslutas så här, alltså det är helt fan. Vadå? Ska du inte... Jag läser det sista meningen på hela texten här, för jag tycker det är det bästa. Va? Detta är en text från Dagens Industris ledarredaktion. Dagens Industri är oberoende. Dagens Industri är oberoende. Ja. Av Wallenberg. Ja. Till exempel. Till exempel. Mm. Ja. Åh, nej, i övrigt ska man, vad ska vi säga om optiken liksom? Vapenindustrin går på högvarv, annars vi måste bygga ut försvarsindustrin. Mm. Tror du att det där kan handla om folkbildning? Jag tänker så. Du, det där är en lurig fråga. Jag får fan grunna på den och återkomma imorgon. Ja. Det var en svår fråga. Ja. Är det verkligen möjligt? Nej, alltså. Är det verkligen möjligt att alla de här politikerna är så jävla dumma i huvudet så de inte ser vilka implicita problem som medföljer allt de beskriver? Är de verkligen, alltså, man ska man ska väl inte utesluta det som alternativ. Det ska man inte göra. Men om man hänfaller dit här, så är nog kanske de lite smarta än vad man är själv. Det kan vara så. Det ska man inte heller liksom. Nej, ska man inte. Nej. Nej. Faktiskt. Ja. Och man ska aldrig någonsin glömma att när man säger att andra människor är dumma i huvudet så utgår man ifrån sig själv. Vad man säger är att jag är smartare än vad de är. Ja. Det är vad man säger. Ja. Och det kan vara rätt och det kan vara fel. Liksom. Ja, det är inte så här, kan det vara. Alltså. Ja, det är inte bra. Ja. Men man ska komma ihåg det. Ja. Man mäter ifrån sig själv, vilket gör att allt du säger blir en utsåg om dig själv. Ja. Mm. Men de här lovsångerna till försvarsindustrin, alltså, är det verkligen, går det hem i stugorna? Alltså? Nej, det tror jag faktiskt inte det gör. Nej, jag tror inte det går klart längre. Frågan är väl om det någonsin har gått klart, men det går mindre klart nu än vad det någonsin har gjort. Ja. Det är jävla säkert. Det är helt jävla säkert till och med. Ja, ja, faktiskt. Ja. Otroligt. Jag tänkte jag skulle fråga lite bekanta faktiskt som är hår, så här, som är, ja, den närmaste 30-årsåldern här nu, nybjudna föräldrar. Så jag frågar liksom vad de tycker om NATO här nu när, ja, om 18 år så kanske deras ungar
Det blir ju inte så om 18 år finns inte NATO, men ändå du hajar lite. Ja, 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 ja. Vi kan inte vinna krig om kulorna tar slut i ett artikeln. Så är det ju. Precis. Det är ju det går inte så här mot. Men är det här, vad är det här går ut på? Går det ut på att vinna krig alltså? Inte ett sånt militärt krig, nej inte så, men ja, krig kan ju föras på många olika fronter. Mm. Men det största och egentligen enda kriget som finns, det förs inom individen själv mot så här. Ja, men så är det ju alltså. Mm. Hade du fått stopp på de interna konflikterna hos individen, så hade du inte haft några externa konflikter här. Ja. Men sen, det är väl så här, kineserna har ett jävla bra ordspråk tycker jag, ett gammalt ordspråk. De säger så här, jag tycker det är för jävla bra faktiskt. Mm. Fred råder när du kan höra två fyllon bråka i en gränd. Det där tycker jag är för jävla bra, för alltså det säger mycket. Det säger det att du kommer aldrig, alltså människor kommer alltid att bråka, individer kommer alltid att bråka sinsemellan. Mm. Om du inte har sådana stora krigskonflikter liksom. Och, ja. Men liksom helt utan konflikter så här, det kommer det aldrig bli. Men de behöver inte växa så stora. Vi kan försöka hålla dem till fyllon i gränder. Nu kom greken. Jajamän. Jaha. Ska du vara med? Ska du säga hej till Nej. Ja. Hej greken. Han hör det inte. Trots att han har så bra hörsel. Ja. Mm. Ja. Och det här med vad är Biden för någonting liksom? Ja. Han är för någonting. Ja, är han en marionett? President eller resident? Ja, han är resident, men frågan är vems resident han är? Vem residerar han för alltså? Mm. Ja. Jag menar, det är otroligt svårt att tro att det här, han måste fått det här erbjudandet på 70-talet, vill jag säga. Man börjar faktiskt, ja. Ja, han vet hur länge han har varit med och förstått att det ska sluta. Va? Det kan man fundera på. Ja. Och jag har så jävla svårt för det där med Hunter Biden och hans laptop. Att han liksom lämnar in. Kom igen, så mycket går inte att knarka att man gör något sånt. Alltså. Då dör man inte. Det är fan och helt makat. Det är det. Men, nu är det som det är. Alltså, så är det ju så. Jag fick nog mässa av någon här lite mer initierad människa. Så, vad fan liksom? Det är ju för fan en instruktionsbok hur man ska lägga upp det liksom. Ja. Så, ja. Det är sådär va? Ja, det kan vara fan. Ja. NATO har i alla fall aldrig varit starkare enligt underlivsforskningen här nu va? Ja. Putin har faktiskt redan förlorat. Det säger underlivsforskningen. Ja, just det sa han också va? Ja, för fan. NATO har aldrig varit starkare och Putin har redan förlorat Ukraina, så det är färdighaft nu. Ja. Och så skriver en Jean-Pierre Mendes Fernandes, tror jag. Och Biden har aldrig varit piggare. Nej, ja, men typ. Ja, fan, det är bra. Ja, det där är speciellt alltså. Ja, det där är, det är en speciell optik. Ja. Den är bildande, skulle jag vilja påstå. Och den kommer inte, alltså det, de här uttalandena kommer inte att bli mindre bildande inom kort. Nej. Just tänker jag. Det kommer de inte bli, men jag undrar alltså, hur fan, om man ska vara lite krass så där, hur, det här är ju liksom en, det här är en global grej, alltså ett globalt projekt och så vidare. Mm. Ja. Och ja, i och med det då så måste man kanske då så säga, det går, kommer ju gå liksom olika sekvenser så här i beroende på perspektiv och sådär. Men man, jag har svårt att tro liksom att det, finns det verkligen utrymme för att, om man ska säga så här, att sådana här jättehårt, av djupa staten, alltså jättehårt kontrollerade länder alltså, som inte har, det finns ingenting, alltså det finns inget friskt i strukturen alltså. Mm.
den institutionaliserade delen är alltså genomrutten med ett syfte. Så. Mm. Vad ska man göra med dem liksom? Bra fråga. Jag menar, det är klart att det måste bli någon form av tvångsförvaltning. Det är helt givet. Mm. Ja, de är ju inte mogna för... Jag menar, du kan ju inte ha som i Sverige, ha en juristkår där ingen kritiserar kreditsystemet. Grundläggande funktioner och karaktärer. Vad är det för jävla jurister? Ja, visst, absolut. Men det gäller ju fan hela världen. Inte en enda juristjävel kan stava till skuldmättnad. Ja. Men det är ju globalt. Konstigt. Det är ju inte bara Sverige. Ja, men ja, exakt. Mm. Ja. Vad gör man då liksom? Jag menar, folk i gemen, de kan ju inte stava till något annat heller, så det är ju liksom... Nej, då är vi tillbaka som jag sa innan, det som McGregor sa liksom, det stora problemet är att folk skiter i det. Mm. De skiter i det så länge de kan. Eftersom det är så får man helt enkelt se till att de inte kan skita inte längre. Så länge, nej, precis. Ja. Det är ju bara det alltså. Mm. Ja, det finns. Och därför kommer vi kommer till vårt kära corner moment alltså. Ja, och då folk ska upp och tå. De ska på tå alltså. Mm. Ja. Men fan går på tånaglarna. Ja. Som sagt. Mm. Jaha. Och det kom en bok alltså. Det var konstigt. Det är förbi flödet. Svensk som stred mot Hitler och Stalin. Allan Mann alltså. Uh-huh. Och det här är lite speciellt måste jag säga. Och han var mycket, hade att göra mycket med Carl Berg då. Krigshögskolan alltså. Okay. Och ja, var väl liksom lite legenda. Men problemet med honom egentligen då. Och som en hel del andra gökar som höll till på den där institutionen. Ja, de hade ett lätt, eller ja, som säger, sparsamt ska vi säga, förhållande till det här med verklighetsbeskrivningen alltså. Mm. Ja, det där är ju problematiskt alltså. Ja, ja visst. Ja. Och det här var väl helvete. Och det var, oj. Och det där har ju liksom blivit lite olyckligt eftersom det var ju ingenting som egentligen var okänt. Jag slogs liksom av någon tanke och en känsla av att fan, man låter det här vara alltså. Mm. Och då, det fanns ju ändå en Hans von Luck då, han var pansaröverst då, alltså var den här John Howard då som, och de här var Pegasus Bridge där vid D-dagen och sådär. Och då där jag träffat sådär, men ja, och de var inte liksom riktigt, den här, han var ju mycket lägre nivå så där, men det var ju det var helt makalöst alltså. Men de här var ju kopplat till sådana här, man åkte de som krigshögskolorna åkte till Normandie varje år då så där. Mm-hmm. Ja, och då man, ja, de här fanns liksom i regionerna hela tiden så där, så att, men mycket märkligt alltså. Nu kommer den här boken och alltså så det rättmätiga eftermälet borde ju faktiskt. Ja, men man kan ju tänka sig så här då, det där är ju höjt i skyarna för i princip ingenting då. Och han mördade en hel bataljon tyskar med fingrarna bara, du vet. Alla, men du vet. Ja, helt otroligt alltså. Ja. Den svenska supersoldaten typ alltså. Ja, men eller hur liksom. Ah. Ja. Men så samtidigt så här så kan man tänka sig sån kille som vår kära soldat under 13 faner. Mm, det är ingen jävel som vet vem det är. Alltså. Nej. Och det står ju till och med generalmajor på hans gravsten ute i Solna där. Okej, okay, ja. Det var han ju dock inte i den svenska armén. Nej, det var ju just det. Nej, liksom. Var inte det. Han var ju vad jag förstod så var han aldrig... generalmajor till och med. Och vad jag förstod så var han aldrig... Han var ingen militär alls i Sverige. Nej, det var jag förstod så var han aldrig i svensk tjänst alltså militärtjänst. Nej, nej. Men däremot så var jag förstod så har han fått svenska medaljer ändå. Ja. Det är bra gjort. Så stridigt under 13 fanor. Det verkar liksom vara precis tvärtom upp och ner och baklänges. Ja, och som du säger alltså, inte en jävla att tala som Ivar Stolte. Nej. Men den här alla man låter ju för... Ja.
Den har folk hört talas om. För mig är det tvärtom alltså. Ja. Jo, men du kommer ju där. Du kommer ju, din militära bildning kommer från det håll det kommer. Och exakt, du kan inte betrakta den som gängse liksom. Nej, det gör jag inte heller. Den är kraftigt tvärtom alltså. Sådär. Ja, faktiskt. Men så här, på slutet kan du kanske vara lite tacksam. Eller det behöver du naturligtvis inte om det. Så. Jag är hyfsad jävla tacksam över detta så jag känner. Så är det. Så, men ja. Det är ju lite tokigt helt enkelt. Ja. Faktiskt. Det är tokigt. Yeah. Ja. Ja. Otroligt märkligt faktiskt. Mm. Och ägaren till kokainet som inte kan hittas då. Det är i Vita huset. Ja, fan inte bara det. Jag såg och då la de ner det på grund av bristande bevis också. Ja, men inte bara det. Ja, men jag såg någon, jag tror det var Gator Pundit, det är tredje gången de hittar kokain tydligen i Vita huset på kort tid. Ja, jag tyckte det stod något om det. Ja, X22 skrek ju rakt ut liksom att det här med att man kan inte gå in där och ha en massa bomber med sig och så lägga dem där och så gå därifrån och så är det ingen som vet vem det är. Liksom. Det är just därför det kan inte vara så att de inte vet om det. Nej. Och naturligtvis fanns det ingen kamera just det. Precis som det skulle finnas en enda kvadratmillimeter inne i Vita huset som inte kom över. Nej, jag tror inte det. Jag hittade först en artikeln här och slog upp den på Gator Pundit. Jag kan ta rubriken här. Mm. Not once, but thrice. Det visste jag faktiskt inte att det hette thrice. Den var three times. Alltså. Drugs discovered. Du tyckte det var jätteroligt för Göteborgs humor liksom. Ja, ungefär så. Not once, but thrice. Drugs discovered three times at Biden's White House since 2022. Robert Bubert reveals of the Secret Service briefing. Och dessutom, det var en annan artikel om att hitta ett gräs där inne också. Liksom. Och då menar jag att det är sånt gräs man vandrar på. Utan... Ja, så. Det är ju sånt. Ja. Och jag menar, man kan ju inte klaga på optiken i alla fall. Nej. Jag menar, den som missar nu liksom att Biden, han knarkar och har sig och grejer. Och... Ja, och lovar osvikligt stöd. Ja. Och Putin har som sagt redan förlorat kriget. Ja. Och Norden blir allt viktigare för USA. Tror du inte det är så att de försöker spela upp det här nu på något vis? Samtidigt. Det verkar nästan så, för vet du vad? Skandinavisk teater kanske? Ja, vet du vad Sigurd Lavrov säger? Nej. Han säger att om Ukraina får F-16 stridsplan, kärnvapen. Då är det kärnvapenhot. Rätt då bara. Inga garantier hjälper. Då är det kärnvapenhot. Eftersom någon kan bära då, nukleära. Vi måste ha förvaltningsstöd. Alltså jag tror du är inne på någonting där när du säger det liksom att de verkar packa på här nu. Tror du de kommunicerar? Tror de har backchannels? Som i den här Samuel Fierce. Den boken. Filmen, boken. Ja, men det är det. Alltså jag säger som brukar säga, man ska nog inte utesluta det. Kan det skulle kunna vara. Ja. Svårt att säga. De säger ju ingenting. Nej. De verkar mest skapa en massa bilder, optik liksom. Ja. Så. Jag menar, hur ska jag förstå alla bilder om jag inte har några ord? Nej, det vet ju inte jag. Nej. Det har jag ingen aning. Nej, det blir ju mitt problem. Så jag får hantera det. Konstigt. Mycket märkligt. Mm. Faktiskt. Ja. Det är mycket märkligt med många saker nu faktiskt. Och då, det här med Lavrov där och F-16. Så Safira Höglund, hon har lagt in en liten skärmdöp här. Det står så här. Sverige äger inga F-16-plan men kan bidra med övningsområden där utbildning kan ske och nödvändig utbildning i engelska. För de ukrainska piloterna rapporterar SVT. Mm. Vi påbörjar en orienteringsutbildning på Gripen-systemet här i augusti och om några veckor så kommer ukrainska piloter att kunna testflyga Gripen och öva på simulatorer, säger försvarsminister Bo Jonsson, Moderaterna, till TV-kanalen. Ja. Ja, det packar på.
Optiken är... Kärnvapenhot, ja. Ja, visst. Han skriker, eller skriker, så skulle jag säga. Men Lavrov säger kärnvapenhot och Sverige säger vi ska öva upp dem. Jag undrar om Sverige har några val egentligen. Nej, det undrar du inte. Och nej, det har de inte. Jag försöker hålla mig inom... Det är ingen som går på det. Jo, det folk har ju liksom, därför de hänger med fortfarande, för de tror det kan kanske vara så i alla fall. Och ja, sådär. Okej, okay. Ja, du är fel av mig då. Jag tror du faktiskt är osäkra. Jo, okay. Det finns folk som tror att det kan vara så fortfarande. Mm. Det jo, ser man också, det är ju fortfarande många som så att säga inte ser liksom att, ja, men implicit, vad innebär det där då som vi tittar på här, om den djupa staten existerar och det här är ett folkbildningsprojekt, vad kan det då möjligen vara för något i så fall? Det här är ju liksom antingen är det planerat eller också inte planerat då. Det är liksom det ena eller det andra. Faktiskt, ja. Ja, men lite så, va. Det är det jag gillar med sånt här. Det är hyfsat i näten här. Ja, precis. Alltså, det blir lättare. Det är bara för vi är svartvita i själen. Liksom. Det kan också. Ja, precis. Det kan också. Ja. Och som sagt, det där med kokainet verkar ju inte gå så bra. Alltså. Nej. Dåligt kokain. Ja. Jag vet inte fan alltså. Konstigt. Och sen framkommer det uppgifter här nu om att Biden försökte muta Erdogan med 11-13 miljarder dollar från IMF då, för att man skulle säga ja till Sverige. Och jag, då tänker jag, han Wagner-chefen, tog inte han lite amerikanska pengar också? Jo, men han gjorde ju det, va? Det var väl så, va? Från CIA, tror jag. Jag tror det. Ja, då fanns ju på hans konto där på hans lokalkontor i Sankt Petersburg. Klumpigt som fan, måste man säga. Ja, måste man säga ändå. Det är klumpigt, ska man säga. Ja, det var dumt gjort alltså. Ja, väldigt, väldigt. Det är det. Det var som en Bilal Erdogan som smugglade ISIS-olja liksom. Och försökte köra in ett par pallar med dollarsedlar i Italien liksom. Och då tyckte vi att han var lite dum i huvudet, men vi förstår lite bättre nu. Ja. Att han gjorde som han gjorde. Ja, det kan man fan säga att vi förstår. Och sen, du kommer ihåg den där Bandera i Ukraina. Han, den gamla nazisten. Ja. Ja, visst. Det visade sig att han kände till min Reinhard Gehlen. Nej, gjorde han det? Jaha. Ja, det är ett namn vi känner till. Faktiskt. Ja, men sådär alltså. Ja. Det amerikanska historiker hävdar att Bandera var en spion för 3 världsunderrättelsetjänster. Jaha. Och det skulle vara då CIA, MI6 och BND då. BND, det är ju tyskarnas. Mm. Efter andra världskriget alltså. Bundesnachtdienst. Och Gehlen, ja, han var ju... Ja. Han kände hit. Han var ju där lite grann, kan man säga. Mm. Han var det. Han var där länge, inte... Ja, det. Ja. Både före och efter. När han inte vimsar runt med Tede Palm i Sverige och såna här grejer som han också höll på med. Gjorde han. Ja. Och sen så började det bli lite griniga på... Zelensky, vad är det egentligen? Jag tror att de som är på den nivån att man ska så att säga kommunicera information publikt så att säga, jag tror inte ens man har tagit en risk att någon att något... Nej, jag hade inte tagit en sån risk om man kunde undvika det. Det hade jag inte gjort. Icke. Nej. Faktiskt. Det är ungefär som när man tar liksom Biden och att han är så senil och sådär. Så jag hade inte tagit risken att släppa upp honom om han var så senil på riktigt. Nej. Det hade jag inte gjort. Det kan hända vara så. Nej. Nej. Precis alltså. Mm. Det, jag tror inte det är utrymme för några sådana här vidlyftiga chansningar. På det. Nej. Det är inte utrymme för några misstag i det här jävla spelet. Nej, det är helt säkert. Det är enda chansen vi har. Ja, precis. Är det? Mm. Faktiskt. Ja, och Estlands haverikommission och svenska haverikommissionen kommer med hjälp av finska myndigheter genomföra marina undersökningar på vrakplatsen för Estonia med början den 19 juli nästa vecka.
Ja. Vad ska, ja, man, vad ska säga? Man säga? Upp ur hålen. Ja, upp ur hålen, ja. Ja. Upp ur hålen, ja. Ja, det kan man säga. Mm. Hela Sverige är av intresse för NATO, ja. Mm. Faktiskt. Ja, inte bara för NATO, för hela världen. Han vill inte gå in på vilka exakta platser i Sverige som kan spela en särskilt viktig roll. Hela Sverige är av intresse, säger han. Jaha. Mm. Man kan säga så här, svenska försvar borde åtminstone ha koncentrerat sig på de punkter som är av mest vitalt intresse. Så kan man ju misstänka att det borde vara fallet. Det kan man faktiskt misstänka. Mm. Det är klart att ni kan ju bli ut på att försvarsindustrin tjänar pengar. Men det känns ändå som man måste liksom, det får finnas gränser alltså. Mm, faktiskt. Mm. Och då har vi bara tre punkter. Det finns ju gränser, men nu överskrider någon gränserna för att folk ska se. Mm. Ja, vi har tre platser alltså. Vi har Göteborgs hamn, vi har Arlanda och vi har tvärförbindelsen över Sverige längs, ja, Kalkutta, ja, till Trondheim alltså. Mm. E14. Faktiskt. Med järnvägar och Atlantfiber och så vidare. Ja, alltså den snabbaste vägen till Atlanten från Sverige. Det är alltså sånt som. Ja, och det var en bra dag för Kristersson, höll jag på att säga. Men det var en bra dag för Sverige. Han har bra dagar. Ja. Och det var, ja, han gjorde ju det. Mm. Gjorde han. Ja, det var en bra dag för vapentillverkarna och krigshetsarna, skrev ryska ambassaden. Ja, det gjorde de. Ja. Det var ju konstigt. Tycker jag inte. Nej. Det var fan, klarar du där 2 minuter själv när jag går och pinkar, eller? Ja, jag kör det. Ja, det är bra, för jag måste göra det. Ja. Ja, nu sitter man här själv. Sådär, ja. Och, ja, vad ska jag säga? Vi kan väl fundera på det här med Some of All Fears och när förrädarna städar sig bort. Och när börjar man spela den här Nessun Dorma med Vincher då alltså? Mm. Vi tänker Operation Garbo. Vi tänker de här Korn-romanen där också. Mm. Konstigt. Skulle inte ställa en Boyer utan som var en av de här Harry Winter-figurerna. Det var pseudonym alltså det här. Som de skrev sen. Skulle inte han ha känt till det här med kolonialväldets ambitioner? Han som skrev den enda boken som finns skriven om Ivar Thor Grey. Alltså. Mm. Brittisk general också. Blev han inte adlad? Jo, det blev han. Ja. Han hette väl aldrig Lord Grey. Ja, för han var ju föregångs eller förebilds. Mm. Han var duktig på pilbågen där, va? Har jag bestämt för mig. Mm. Ja, det är ju konstigt allt det här. Ja, och som sagt, det här med Some of All Fears, ja. Mm. Tog du mer än röd? Alltså? Ja, nej, fan. Den ska jag så fort vi har pratat färdigt med. Jaha. På och röka upp den. Alltså. Ja, ja. Det låter ju ambitiöst. Ja. Mm. Ja, ja. Mm. Ja, ja, ja. Liksom jaha. Och NATO dömde Ukraina till långsam vånda. Hon kommer att blöda alltså. Ja. Jag vet inte. Vad death ska by säga. 1000 cuts. Ja. Jag vet inte. Det här är ju liksom en cirkus utan lika. Alltså. Och det här med Gulenrörelsen och Hur många finns det från Gulenrörelsen i Sverige egentligen? Finns det många eller inga alls? Eller, ryska lojala. De här som vi pratade om tidigare, de här ryska högre militärerna som, vem var de? Det står ju att de hade kollaborerat, och blir ju frågan, vem fan har de kollaborerat med? Vem, de har ju, vilka finns det de kan kolla på det? Som har resurser nog att infiltrera högre militära
skikt alltså i andra länder. Ja, det är ju inte MS-13 och sådana där, utan det är de bakom MS-13 möjligtvis, alltså så där. Det är ja. Djupa staten alltså. Ja, fast i det här fallet blir det underrättelsetjänsten, det blir CIA alltså. Ja, CIA definitivt. Ja. Och CIA då, det är väl de som har hand om Gulen då. Ja, ja han så, bor ju granne med då. Ja, det är han dessutom. Ja. Jättekomt. Och det är ju lite lustigt då att Erdogan tydligen har problem att vi har Gulen-anhängare i Sverige. Vilket fine, det är inte så, men det är inte det som är konstant problem med det. Men han verkar inte ha några problem med att Gulen bor granne med CIA. Nej, just det. Inte om det i alla fall. Så, ja. Han är på Sverige som fan att ja, Gulen misstänker och han någonting? Tror han misstänker någonting att nej, Sverige tror kan han ha liksom spelat en roll i det här? Kan det vara så att Erdogan spelar ett spel i allt det här? Det skulle det kunna vara. Det har han gjort innan. Gör han luringen? Ja, han har gjort det. Ja. Däremot så tror jag faktiskt inte han misstänker det. Jag tror han vill. Ja. Tack. Källor i alltså Kreml rensar ut misstänkta kollaboratörer bara timmar efter myteriet. Ja. Vad har de kollaborerat med för några då? Det måste ju vara CIA. Ja, Mossad kanske. Mossad. Nej. Ja. Det spelar ju egentligen ingen roll. De har alltså kollaborerat med något underrättelsekollektiv. Och de här underrättelsekollektiven, de är narkotiskt beroende av en telekominfrastruktur. Och så kan vidare, vi säga. Vidare. Så kan man ta det också om man vill. Ja. Mm. Det är liksom... Ja, det där är... Ja. Och jag menar, vi kommer väl ihåg vem som var första chefen för CIA, vad han hette. Jag tror inte så mycket att ändras, trots att han är död så länge. Det kan vara lite åt det hållet faktiskt fortfarande. Ja, något åt det hållet. Ja. Det är speciellt alltså. Ja. USA och Storbritannien vill i alla fall se tacksamhet från Ukrainas sida. Ja. Vad fan, det var 13 juli 1990. Vad? Då grundas den ryska federationens centralbank igen. Ja. Ja. Ryssland, alltså det är ju den ryska federationen. Exakt, ja, innan var Sovjetunionen. Ja, visst, då var det någonting, då hade man någonting som ett narkomfin. Ja. Och men det är alltså 90. Den kom 21, ja. Alltså. Ja, och 90 då så skapade ryska federationens centralbank. Men vad fan, ryska federationen kom inte till födelse för 91, eller? Jo, men då måste man ha pengarna på plats. Liksom. Det var ju så att Lenin fick ju så att säga sätta namnet på narkomfin. Då, eller sätta på jo, pengar. Men det var ju Lenin det. Men på 90-talet är så. Alltså, min poäng är väl lite grann så här. Liksom, att det verkar för sig, alltså det verkar alltså, den officiella bilden är liksom, helt plötsligt så rasade Sovjetunionen över en natt bara. Ja. 91. Ja, men så var det ju inte. Utan nej, de har ju planlagt det där hur länge som helst. Alltså. Ja, det är klart. Ja. Först och främst har djupa staten planlagt. För på den tiden tror jag nog fortfarande att det var raka spåret. Men det fanns någon som planlade annat också. Ja. Det fanns det. Och de hade inte, de ville ju inte se att det skulle falla. Därför det hade ju gått, det hade gått att göra det här mycket smidigare. Men det skedde sig duktiga tag alltså. Ja. Faktiskt. De första telefonväxlarna den 13 juli 82 också. 1882. Mm. 1882. Det är liksom fan en kvart innan telefonen uppfinns nästan. Ja. Vad ska man säga? Faktiskt. Mm. Och vilka det var som skötte de där telefonväxlarna, det behöver inte ens hålla om. Nej. Det behöver vi inte. Det var vår man i Moskva tror jag det heter. Så var det. Det var vår man i Moskva. Ja. Sen är det alltså en förtjänstfullt att ha klippt ihop historien om Ivar Kryger från ett föredrag som du håller. Jaha. Ja. Tre eller fyra minuter som händer. Det är jävla trevliga de här små hopklipparna. Många gånger faktiskt. Ja. Och högsta domstolen stoppade NATO-medlemskapet, tycker Corner då.
Ja, just det. Och gulenister. Ja. Ja, det har vi det här med gulenister och här. Ja, men tänk om det visar sig att den här, för det har ju saknats en massa kring det här statskuppsförsöket mot. Ja. Tänk om det som saknas i det som berör Sverige. Sveriges roll i det där. Du tror att Sverige har en roll i det där alltså? Ja, det tror jag. Ja, man kanske inte ska utsluta det. Tanken har liksom inte slagit mig. Nu när du säger det. Ja, då ser du. Ja, då vet man aldrig riktigt det här. Nej. Som sagt, heja Sverige. Ja, maktfördelningsprinciper och. Ja. Och vad deprimerande många har alltså klara problem med frågan om djupa statens existens som sådan alltså. Ja, alltså det är väl det att det finns ett flertal som ändå följer och hänger med lite grann som fortfarande har problem med det. Det är att folk i gemen har svårt och det må ju vara så. Den som inte bryr sig, det är klart att de inte, nej, men då är det ju så. Ja. Men just när folk som hänger med och liksom är lite intresserade och fortfarande har svårt. Liksom. Mm. Det är så roligt. Ja, det är lite märkligt det där med liksom det här med Mika Brzezinski och den här Morning Joe där. Och när de så att säga, sitter och säger att det här med Biden då, det ja, jag vet inte. Mm. Ja, det är ju hans administration som är taskig mot honom helt enkelt. Och får honom att framstå i dålig dag. Som vore han liksom gammal, trött och förvirrad, snudd på senil. Ja, jag vet inte. Ja. Nej, men som sagt, det är bara att konstatera alltså att optiken i media vad det gäller Biden och så, den går åt det hållet. Och han har ju hängt i längre än vad jag trodde han skulle vara borta. Ja, faktiskt. Det är helt makalöst att det får fortgå på det här sättet. Liksom. Men anledningen till det kan ju bara vara en. Det är ett folkbildningsprojekt och det ska bli så jävla tydligt så till och med de trögaste börjar liksom ja, nej men så är det ju. Ja, jag har svårt att se en annan förklaring till varför det är som det är nu. Faktiskt. Nu är det mycket speciellt och mer speciellt när det blir. Det är inte färdigt än. Kronofogden vädrar till regeringen också om skuldsättningssituationen. Men inte skuldmärken. Nej. Och framförallt skulder som inte kan betalas. Det är ingen idé att bara skriva av dem. Eller? Nej, för helvete. De är de bästa att ha kvar. Ja. Faktiskt. De är så bra så man kan man liksom omvandla till seniorkapital. Så. Ja. Så. Ja. Ja, fan alltså. Jo. Det gör du. Jo, det gör jag väl. Men man får hålla vår del av det här folkbildningsprojektet levande på det sätt som vi klarar av och kan göra det på. Ja, men så efter bästa förstånd helt enkelt. Och sen, det räcker lite, det räcker för oss. Ja, men så. Ja. Vad ska vi säga något mer än att önska folk en fantastiskt trevlig helg och vi har som sagt, nu är tiderna intressanta helt enkelt, speciella. Det kommer att bli fantastiskt det här. Ja, det kommer. Och nu kommer det bli intensivt, ännu mer intensivt. Ja, faktum är att nästa vecka har faktiskt förutsättningar för att kunna bli lite mer händelserik än föregående vecka. Det är det nog. Ja. Men nej, i övrigt så nej, tack för att ni finns. Ja, med det kära ni så ha tackar vi här. Från oss. Och sen så syns vi väl senast på måndag. Förr eller senare kommer vi få köra extra. Men, ja, vi härdar ut helt enkelt. Vi står ut med varandra några år till. Det har vi ju klarat av hittills. Det är ingen fara.
Ja, och som sagt, jag behöver inga kommentarer om att min mick är lite sådär. Vi är medvetna om det, vi ska försöka fixa det. Vad det ja, ja. Ja, precis. Ja, ja. Trevlig helg på er alla, så hörs vi ha senast det bäst. På måndag. Tja.